Jag inleder min bok med de här orden. Hem, hemma, hemtrevligt, höra hemma, hemnet och hemlöshet. De här orden ringer in hur hemmet som ett motiv skildrar så olika saker som hur människor drivs från sina hem till den uppdriven bostadsmarknad, behovet av att uttrycka sig med inredning. Jag är alltså konstvetare och har skrivit den här boken som behandlar motivet med hem, eller hur konstnärer har gestaltat och undersökt motivet med hem under 1900-talets konst, eller framförallt kring sekelskiftet 1900 och 1960- och 70-talet. Hur hänger det här då ihop? De här två målningarna, ett före och ett efter kan man säga av folkhemmet. På ena sidan ser vi målning av Carl Larsson, köket, från 1898. Och på den andra sidan ser vi en målning av en konstnär som heter Dick Bengtsson som har titeln Hitler och drömköket. Vad har de här två gemensamt? Ja, ganska lite kanske man kan tänka sig förutom att det är två gula kök. På ena sidan har vi Carl Larsson vars konst och tid och tänkare benar mark för det som vi ska förstå som folkhemmet. Det som Per Albin Hansson beskrev helt löst utan egentligen definition av en plats eller av en tid. Men som en metafor för att bekämpa den orättvisa som samhället då såg. På andra sidan har vi Dick Bengtsson. Som blickar tillbaka mot löftet om det här abstrakta folkhemmet, om löftet mot en bättre värld. Och han gör det på andra sidan av andra världskriget, när samhället återigen i Europa men även i Sverige har rasat samman. När folkhemmet inte blev det här löftet om en bättre och en tryggare värld. Vi ser i Dick Bengtssons målning när figurerna, soldaterna med Hitler i mitten som drömmer om ett gult kök, precis det kök som IKEA lanserade 1974. Hur sjutton kommer det sig att Hitler står och drömmer om det perfekta IKEA-köket? Det går att tolka den här målningen, menar jag, i min bok som att Bengtsson försöker förmedla hur det absolut värsta, den djupaste ondskan, det kommer ur det lilla sammanhanget, ur det vardagliga, någonstans där bakom gardinerna där den vanliga människan gör sina små beslut. Det är det som driver fram vårt samhälle och det är där man ska egentligen leta efter roten till ondskan. Det här är min bok. 6 kapitel. Jag lovar mycket, 1900-talet, konst och 1900-talet, men jag skriver om 6 enskilda konstnärskap eller om konstmotiv ur 6 konstnärers verk vid 2 tillfällen i historien. Sekelskiftet och 60- och 70-talet, det är då det händer så mycket. Kring sekelskiftet när ett nytt modernt samhälle växer fram, man börjar sanera i städerna, man hittar nya ideal för ett bättre liv, för en bättre samhälle, för en bättre medborgare. På 60-70-talet, nya vågen av att lösa bostadskriser, politiska frågor och ett nytt samhälle. Så är det de här 2 tillfällena jag har valt att djupdyka i konstnärer som har då bearbetat tematiken. Hemmet sätter igång fantasin och idévärlden hos många. Och här är några av de tänkare som har varit särskilt viktiga när jag har arbetat med den här boken. Och det första har vi Sigmund Freud som myntar begreppet unheimlich. Ohemma om man ska försöka sig på en svensk översättning, eller unhomely eller uncanny på engelska. Det mest hemska, det är det som är där det främmande är gjort till det det vanliga är gjort till någonting främmande. Och det här gestaltar Freud med sina tankar och ord via hemmet. Vi har en annan tänkare, Gaston Bachelard, som menar att vi kan nå på 50-talet, menar han, när han skrev det här, kan vi nå våra själar, vårt inres allra djupaste dimensioner genom att blicka tillbaka, att drömma oss tillbaka till det hem som var vårt barndomshem. Om vi stadie av dagdrömmande kan nå tillbaka till den här byrålådan och öppna den, så kanske vi också kan hitta någonting djupt i oss själva. Simone de Beauvoir, å andra sidan, hon menade att hemmet, det är en arbetsplats. Det här är ingen fristad, det här är ingen drömplats. Det är en kvinnans arbetsplats. Det är aldrig en fristad. Det är ett ok och det är socialt konstruerat.
En mycket senare forskare, Doreen Massey, hon har också satt fingret på det på ett viktigt sätt och menar och visar hur platser, de skapas inte alls av sig själva. Platser, även en sån plats som ett hem som i alla tider har funnits, skapas genom sociala, politiska och ekonomiska ramar. Och i en västerländsk kultur, visar Massey, så har kvinnorna manats att stanna hemma för att ta hand just om hemmet. En fråga jag ställer mig i boken är, krävs det kanske till och med en man för att måla ett hem? I ena målningen så ser ni ett verk av konstnären Fanny Brate. En av de konstnärer som så många nog känner igen bilden, stilen, tematiken. Men få kanske är familjära med hennes namn. Fanny Brate, när man gräver i arkiven visar det sig en journalist skriver Fanny Brate, hon inte bara målade samma slags målningar eller bilder som Carl Larsson, hon inspirerade Carl Larsson. Och vem var då först, kan man fråga sig. Och det är också en konstnär som har beskrivit som att hon var tvungen, av nöd tvingad att måla just de här barnen och hemmet. Därför att hemmet var hennes plats, den där hon var, som de Beauvoir beskrev, fången. Det var hennes arbetsplats. Men då börjar jag fråga mig, var det verkligen så? Är det verkligen möjligt? För om man vänder på steken, vad gjorde då Carl Larsson? Ingen skulle komma på tanken och säga att Carl Larsson, han var tvingad att måla det här hemmet uppe i Dalarna för han bodde som han bodde. Han var fast. Det var hans fru Karin som sa till att nu skulle du minsann måla barn, kvinnor och hem. Istället försöker jag visa hur att måla det här hemmet, måla interiörerna och de fria, lekande, avslappnade barnen. Det var någonting ytterst radikalt. Genom att titta på tidskriftsartiklar, tidningsartiklar, fördjupade analyser och framförallt all den konst som skapades kring den här tiden med det här motivet, så visar jag i min bok hur att måla hemmet, att skildra de ljusa väggarna, de skira gardinerna, de enkla materialen, det ärvda bordet med en enkel duk slängd över sig, ni ser. Och barnet som är så fritt och leker avslappnat, flickan som fläker sig på sin soffa, är någonting radikalt. Det är att delta i en debatt där det nya hemmet, den nya estetiken, menade tänkare som Ellen Key, skulle forma det goda samhället. Där hoppet finns, där rättvisan träder i kraft och där vi skapar en grundad demokrati i hemmet. Det är också ett inlägg, menar jag, i den stil som kom till Sverige lite senare än i Frankrike med de impressionistiska verken. Och jag gör jämförelser med sådana konstnärer som Marie Cassatts ganska liknande målning, liten flicka i en blå fåtölj. Men jag skriver också om den våg av konstnärer, feminister, kvinnosakskvinnor och konstnärer då som Dick Bengtsson som ägnade sig åt hemmets tematik i ett annat projekt då på 60- och 70-talet. Och här ser vi en installation av Anna Sjödahl som heter Vardagsliv, mitt alternativ. Eller hur? Det här är plakatpolitiken, den ropar från titeln. Vi ska ha någonting annat. Den här installationen ställde hon ut på Konstfrämjandet 1973 i Stockholm. Och runt omkring målningarna som var runt omkring den här sängen som ni ser, en ganska obäddad, slarvig säng. Och runt omkring fanns det lite grejer och leksaker och annat som strött på golvet. Så hänger ju då målningarna. Och i utställningen så samverkar konsten med det svåra att få ihop vardagslivet som ensamstående mor till fyra barn. Det här är den omgivande berättelsen Anna Sjödahl ger sina verk. Den här installationen eller utställningen väckte oerhört starka känslor. Besökare stormade in, de var förbannade. Så här gör man inte. Man tvättar inte sin byk offentligt. Det duger inte. Det är fel, det är ful och det är ovärdigt, menade en del. Och andra menar att det här är en estetiskt radikalt intressant utställning. Men det som Anna Sjödahl själv framförallt reagerade mot efter ett par år när hon lämnade kvinnorörelsen, det var att hon i alla sammanhang först och främst blev politiskt orienterad och i andra hand en konstnär. Hon ville förstå som konstnär, men omvärlden såg henne som politisk. Och det här intresserade mig, för det här var en installation som faktiskt ingen hade skrivit om, som jag plockade upp.
Och det jag ville visa det var att det politiska är också, har också någon djupt långgående estetisk historia. Så jag började gräva fram verk med obäddade sängar och visar på hur Anna Sjödahls installation har en historia som går tillbaka till 1800, början av 1800-talet med just att visa den obäddade sängen. Det här är ett historisk kommentar där hon för fram de estetiska positionerna. Det experimentella är både feministiskt och estetiskt avancerat. Här ser vi två installationer året, de två år efter, 74 och 75, där hon har utvidgat det stökigheten i installationen med ännu mera saker, ännu mera kläder som väller ur byrålådorna, kvitton som hänger på väggarna i högarna, enstaka strumpor som är överallt strödda på golvet och leksaker. Vi är många som känner igen den vardagliga verkligheten i det estetiska experimentet. I min inledning så har jag en ganska lång inledning där jag går igenom och frågar mig hur skulle en bok som ägnar sig åt samtidens konst med motivet hem se ut? Vilka frågor skulle man ställa sig då? Ja, kanske lite andra slags frågor än konstnärer och tänkare gjorde just kring sekelskiftet 1900 eller 1960 och 70-talet. I en sån analys eller översikt eller diskussion så skulle frågor som det farliga hemmet vara aktuella via konstnärer som till exempel Aida Cheregosha som har gjort en svit fotografier där hon visar på hur barnet är så utsatt i ett hem som för barnet är djupt otryggt. Våldet, elakheterna, övergreppen, vad det nu kan handla om. Det skulle vara ett farligt hem. Ett farligt hem som ju är någonting som drabbar förstås många i alla tider. En annan fråga som skulle vara viktig att undersöka ur dagens, jämfört med dagens samtidens konst och dagens frågor är ju det förlorade hemmet. Det som Siros Namassi visar det på en installation, en utställning 2014 där han hade hämtat fragment från det hem hans familj lämnade i Iran när han var barn. Och det enda minnesbilder han kunde komma ihåg från det här hemmet, en takkrona, en bit trappa, ett handfat som han återuppväckte i utställningen för att återkomma till det hem som en gång försvann. Dit han aldrig kan återvända, det hem som aldrig går att komma tillbaka till på något annat sätt än i tanken, i känslan och kanske på något sätt genom politiken. Hemmet handlar också, menar konstnärer och en lång rad filosofer och tänkare, om det som berör insidan. Det existentiella frågor, att ha ett hem omkring sig, men det handlar också om att vara ett hem i sig. Att nå någon slags trygghet. Och den här idén om trygghet, om insidan, om att spegla utanför det man har innanför, är det många konstnärer som ägnat sig åt. En sån konstnär är Meta Iseus Berlin som gjorde en installation där hon tog möbler och skar dem i tu och satte ihop dem och visar att skärvan av någonting vi kan komma ihåg, skärvan av en säng, av en kruka, av ett bord, väcker så starka känslor, räcker för att väcka starka känslor i det vi bär med oss. Hemmet har den starka, bitarna från ett hem har den starka minnesskapande effekten att väcka en evighet av tankar, av minnen, av känslor. Så avslutningsvis så handlar min bok om att hur hemmet genom konstnärens verk speglar sin tid. Det speglar olika tider. Den visar också, försöker jag visa i min bok, hur konst inte bara speglar men också påverkar och gör skillnad i sina olika tider. Konsten verkar tillbaka. Hemmet i konsten över tid visar sig ha att göra med estetiska val, radikala förändringar i den estetiska utvecklingen, men också om politiska debatter, beslut, bostadsbyggande och sociala och kulturella roller. Och med det tackar jag.